tur till. Ja, det är jättebra. Så flink du är då. Flink. Ja, detta är doktor Erik Schömer som ringer. Jag vill gärna bli satt över till Juni Lunde. Tack för det. Jag har inte tänkt att ta med Juni. Kom igen då. Kom då. Åh, Juni, nå har vi det kjempemorsomt! Jeg har virkelig sovnet i stundene våre, ja, Juni! Inte Oslo så fort som möjligt. Hotell Cesar.